filmen från Borlänge. Just det. Har han lackat ur? Varför har han lackat ur? Lasse Nilsson har tydligen lackat ur. Breaking news. Jag har inte lackat ur. Har han lackat ur, Lasse? Vi hör Lasse Nilsson här. Vi ser honom inte, men vi hör honom i varje fall. Du kunde ju varit med LA Galaxy i Vita huset nu. Tackar du nej till MLS? Jag tror inte att jag hade fått följt med ändå faktiskt. Jag var inte med och vann förra året. Men du hade nog kunnat snika in dig. Lite Borlänge-style. Lite Borlänge-style. Det är möjligt, det är möjligt. Du, har du en... Kan du trycka på videoknappen där så kanske man kan se dig? Jag har gjort det. Du har gjort det. Ja, men då struntar vi det. Vi ser dig i din rosa keps ändå. Det är inget Men vad var det egentligen som hände där? Vad sa du? Vad hände med LA Galaxy? Den är såld tyvärr. Ja, kepsen, ja. Ja, men det var. Men du blev inte såld. Du är kvar. Varför inte MLS? Hallå? Jag ville ha något lite längre och det ville inte de. Ja, okej. Okay. De ville, hur länge ville de ha? Ett år bara? Jag fick aldrig något konkret kontraktsförslag. Det var en förfrågan om vad det var för typ av lönekrav och andra krav jag kunde tänkas ha. Då meddelade jag dem. Men ska jag vara ärlig så tror jag inte att min fru hade packat väskorna ändå. Så att, jag är rätt glad att jag är kvar här jag är faktiskt. Var du inte sugen på ett sista äventyr? Ja, men vadå, är det för sent, Olof? Ja, det var det sista tåget som gick där, Lars. Var det det? Ja, nej, i så fall så då var jag väl inte tillräckligt sugen då. Nej, det vet ju du bättre än jag, men det känns som att det kanske inte går så många tåg till från din perrong. Nej, det tror inte jag heller. Jag är väldigt nöjd med min tillvaro som den är nu, men det är klart att man dyker upp lite förslag och så vidare, så får man ju åtminstone sätta sig ner och fundera och överväga, men det känns ganska långt borta, det kan jag faktiskt hålla med dig om. Du kan alltså tänka dig att avsluta karriären i Elfsborg? Det är planen i alla fall. Det är planen alltså. Okay, ja, för du har rätt många år kvar på kontraktet. Du skrev ju ett femårskontrakt. Hallå? Simon Lundevalls... Ja, Simon Lundevall har dålig uppkoppling. Hallå? Hallå, är du tillbaka? Tappar ni mig? Ja, vi tappar dig. Var sitter du? Eller är du inne på sista året på kontraktet? Ja, det är sista året det här, men vi är över en förlängning, så att det dröjer inte så många dagar innan det är undertecknat. Breaking news alltså! Lasse Nilsson ska förlänga med Elfsborg. Hur länge kör ni då? Ja, det här året och sen två år till. Ja, okej. Okay. Det här året och två år till. Hur kommer det sig? Det, ska jag vara helt ärlig så har det varit planen från början, eller ja, från förra vinterfönstret när Columbus var aktuellt. Så efter det så bestämde jag mig för att det var dags att försöka få ett nytt avtal med Elfsborg, och nu är vi väl överens. Ja, okej. Okay. Vad härligt, grattis då. Ja, tack. Ja. Vad tror du om nu med Haglund kommer in, känns det som att klubben är på rätt spår? Det tycker jag definitivt. Magnus kan ju klubben utan och innan sen tidigare, och dessutom en väldigt kompetent tränare. Jag tror att det är många, vi har mycket unga spelare som kommer dra stor nytta av att ha honom som tränare. Vad säger du om Johan Larsson? Är det rätt att gå till Brøndby eller inte? Danska ligan, det är ju mycket bashing nu av danska ligan. Man ska inte gå dit som svensk spelare. Nej, jag hör det. Jag har följt med lite grann på Twitter-feedet också och kollat lite. Men hade det funnits Juventus och Arsenal att välja mellan så hade han inte spelat i Brøndby. Så enkelt är det ju bara. Johan är definitivt
värd att få testa vingarna lite grann. Nu blir det i Bröndby. Många kanske tycker att allsvenskan är lika bra eller bättre, men Johan behövde väl ett miljöombyte, så att jag är väldigt glad för honom, hans skull, men klart att jag hade gärna sett att han var kvar. Ja, just det här känslan, är det bara pengar som du tror styr? Vi behöver inte bara prata om Johan, utan det finns ju andra spelare som går till Danmark som ju har fördelaktiga skattesatser, du har ju själv varit där. Eller är det känslan av att man vill prova något nytt? Jag tror att det är helt beroende på vilken situation man är i sin karriär. Som Johan då, som inte har varit utomlands tidigare, så börjar det bli lite panik. Han fyller 25 i år och det har inte varit sådär. Han har inte varit så där het på marknaden som många trodde att han skulle vara. Nej, han sa det när vi pratade i Abu Dhabi, att han var själv förvånad över hur få anbud det fanns. Han har ändå gjort liksom en kanonsäsong, 8 mål, 5 assist och allt. Och det verkar inte finnas särskilt mycket överhuvudtaget att välja på. Nej, men alltså, Brönby är väl i det här fallet ett bra alternativ för honom. Men sen är det väl klart att alla vill väl tjäna mer pengar och dessutom ha roligt på jobbet. Och även om jag är helt säker på att Johan hade väldigt, väldigt bra, hade det bra här i Elfsborg, så för att han skulle liksom motivera sig ytterligare och ta ett steg till i karriären, så behövde han testa någonting nytt. Och det får man ju respektera liksom. Hur känner och man sen som... är det ju faktiskt så också att lönerna är betydligt mycket högre i Danmark för en svensk spelare, så att så funkar det ju. Ja, hur är känslan? Du har ju själv suttit i det, att sitta på transferfönstret sista dagar och vänta på att agenten ska ringa, att något ska lösa sig. Kan du sätta oss in i den känslan som spelare? Är man nervös eller är man... Hur mår man? Jo, alltså det är ju klart man är nervös. Det var så länge sedan sist, jag kommer inte riktigt ihåg känslan. men det är väl en nervositet och en anspänning såklart. Och sen tror jag att framförallt att man verkligen hoppas att det ska lösa sig med någonting bra. Och när agenten lägger fram det kontraktet och man letar fram siffran som man ska få, hur är känslan då? Ja, men det där är också intressant, för att ju längre fönstret går och för varje minut som tickar på, så accepterar man ju mindre och mindre pengar och sämre klubbar, skulle jag kunna tänka mig. Men förhoppningsvis så sitter man väl där och skålar med champagne och är överlycklig över de siffrorna som står på pappret, men det gäller väl inte alla kanske. Nej, vilken var din bästa övergång? Var det när du gick till Sankt Etienne? Ja, den var väl mest lukrativ om vi säger så, men just fotbollsmässigt blev det inte så lyckat. Nej, precis, men jag tänker just själva känslan när du skriver på och ändå tar en kliv upp till en av de större ligorna från Holland. Och en av Frankrikes mest... Ja, mest kända klubbar. Precis. Ja, nej, i det fallet så då tänkte jag nog kanske mer på pengar, om jag ska vara ärlig. Holländska ligan hade en lite högre status på den tiden och det är klart att Frankrike var väl ett litet snäpp upp ytterligare, men då var det ju framförallt att få tjäna lite större pengar och det var väl det handlade om. Jag tyckte att jag var underbetald för tillfället i Heerenveen och fick chansen att skriva på ett jättefint avtal där, så då var jag verkligen glad. Då blev det mycket champagne. Då blev det en del champagne. Härligt. Du kanske får uppleva fler champagnedagar, vem vet. Sista tåget har inte gått. Eller så firar du med champagne. Grand Hotel Borås, du Stefan Andreasson firar det nya kontraktet. Ja, eller Köpenhamn då kanske med Johan. Ja, ja. Proffsmiddag. Just det. Ja, kul att du ville vara med. Även för att vi saknade din rosa keps. Precis. Varför sålde du den? Det är den stora, stora gåtan som vi ställer oss frågan. Ja, den gick på Transfer Day. Den gick till något välgörande ändamål. Jag tror det var 15-20 tusen. Så det är var, det sant? Det var en bra det är riktigt någon bra, knall. Det. Det var otroligt. En förlorad kluns blev 15-20 tusen till ett välgörande ändamål, vilket jag inte kommer ihåg vilket var, men ja, det var en bra grej. Ja, det får jag gratulera dig.
Den var snygg dessutom. Ja. Vi tyckte att det var en bra grej att du var med här med oss också. Tack så jättemycket Lasse Nilsson. Och hälsa Simon, nästa gång kanske han får vara med. Precis. Nej, han vägrade. Jag försökte snacka in honom här. Lite publik, okay. Han behöver lite medial framtoning. Han tycker nog inte det själv. Men... Nej, okay. Han behöver slipa på det. Du vet ju hur viktigt det är, Lasse. Ja, jag ska försöka att slipa honom här så gott det går. Ja, perfekt. Ha det bra. Tack ska ni ha. Tja. Tack, hej då. Ja, det var ett stort att få breaking news. Förlängt kontrakt. Först Harry Kane förlängde med Tottenham och nu Lasse Nilsson med Elfsborg. Lasse Nilsson med Elfsborg, det hade han inga problem att berätta, så det tyckte jag var lite härligt. Det var bara så här, men vi är överens. Två år till efter denna säsongen. Mm.